slutet gott, allting gott som så ofta när det gäller film. Verkligheten ofta också, hoppas vi väl. Det blir fler filmer med Nils Poppe under 5 vinterdagar, söndagar i TV2. Bland andra Tullbom, Beredskapspojkar, Pengar och Pappa Bom. Detta om kommande filmer här i tvåan. Söndagar framöver håller alltså Poppe-älskarna ögonen öppna förhoppningsvis. Nu dags för musik. En halvtimme framöver ska vi dels få höra Janos Solium spela, dels lyssna till Musica Antiqua i Köln som spelar fransk 1700-talsmusik, en triosonata av Louis-Nicolas Clérambault. Men först alltså Petrushka om dockan Petrushkas tragiska öde. Och det är Janos Solium som spelar Igor Stravinskis pianoversion av sin egen ballettmusik.